Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag sitter här som en idiot, det är för att myggen börjar klia på mig. Jag har gett mig fan, jag har massor med öl och research, jag ligger efter mig. Jag bestämt mig för att jag ska researcha klart dem idag. Så måste man ju ta en såklart då. Jag har typ 15 kvar bara, så jag är snart klar. Så det är därför jag klätt på mig lite, ser ut som en idiot. Och solbrillorna tar jag bara på mig för att se cool ut. Track Brewing. Och en collab med Cerebral Brewing. Dancing on the Brink of the World. Pancake Stack Imperial Porter på 11%. Det kan man väl ta med som man håller på och pysslar. Jocke Becker, The One Only Legend. Mannen, myten, legenden skickar den här. Tack som fan. Och jag passar på att dricka den här när jag inte har något sällskap. För jag är mest för såna här helt enkelt. Och det skulle tydligen vara kaffetoner i den. Så att ja, nej, men jag gillar ju det. Inte alla gör det. Och inte alla gillar mörköl heller. Den kostar 139 kronor om man köper den på glasbanken. Jag vet inte var Jocke har köpt den. Jag gissar glasbanken eller Ailsel Brews eller något liknande. Track Brewing gör ju alltid jättebra. Och inte bara såna här rackar, de gör ju kanonbra humlade tjosmiskar också. Super tight, det är bara att handla. Porter, 11%. Jag ska läsa massa text också. Svart. Ganska mörkt skum. Wow, luktar kaffe. Sött kaffe. Lönnsirap möter nymalet kaffe och choklad är vad glasbankerna skriver på sin sida. Sen hade de en text där, men det är samma text som står på Untappd, så jag tänkte att det är lättare att läsa i mobilen. När jag luktar på den här och när jag läser det, då tänker jag rent spontant på Mullis Black Affy Sugar. Nej, inte Black Affy Sugar. Vad fan säger jag? Ja, den i alla fall. Den är ju med lönnsirap. Och visst fan är det lönnsirap? Eller ljuger jag nu? Eller det är mörkt, mörkfarin kanske. Skitsamma. Doften är precis som den skulle jag vilja säga. Och den har jag druckit både en och två gånger. Väldigt potent. Ja, de säger ju espresso kaffe. Jag säger ju mer kaffesump. Men ja. Porter. I den här jag förstår, den är bryggd som en porter, men när jag känner de här dofterna så då går den ju out of the porter box, kan jag tycka. Mora, sluta! Sluta, det är inte din soppåse. Men jag vet, den är ju bryggd som en porter och det är en porter. Och jävlar vad oljig. Och jösses. That thickness. Ja, men jag måste pröva. Hej. Brown Affy Sugar heter den, förlåt. De är otroligt lika. Hade någon serverat mig den här hade jag sagt att det var den. Den klassificeras dock som en brown ale, Mullis där. Det här är en porter. Samma typ procent, jag kommer inte ihåg exakt. Den ligger också över 10. Så att de är väldigt lika. Och den håller jag som sinnessjukt god. Det är den här också. Jösses, vilken bomb. Satan. Sjukt kraft. Chokladen försvinner dock lite. Möjligtvis att bitterheten där. Men det känner jag egentligen mer kaffet. Och det här söta. Är det lönnsirap? Ja. Man känner inte att det är just lönnsirap. Men sött man känner man. Ja, det är en jävla bomb. De är väldigt lika. Ska du ta till dig, Daniel, den här collaben och Brown Affy Sugar, lika så in i helvete skulle jag säga. Here we go again, zooming along on the fiber optic roller coaster, cooking an absolute breakfast transmissions for our latest addition to the Digital Age series. That's right, it's a big porter made with a waterfall of maple syrup, freshly ground coffee and sprinkle loads inom tjocka smånker.
of chocolate. It's enough to put virtual hairs on your virtual chest. Ja, kanske. So stoked to have sprung this into reality with a brewery we absolutely love. Cerebral allergens, eller skit vi. Nej, men det här är en bomb. Jag måste söka på Brown F20 vad jag har checkat in på den. Ja, hallå. Ja, jag har checkat in den på 5. Flera gånger. Den här är fan likvärdig. Jag hade inte kunnat, fan, jag hade inte, om någon hade hällt upp den åt mig, ja, vad är det här för något då? Jag hade sagt direkt att det var Möllers. Nej, men den här är jättegod. Det där jag har ett litet issue med, det är som jag sa, det jag var inne på, porter. Jag är lite porter-diktatorisk där, den ska vara inom vissa ramar. Går den här utanför ramen? Ja, smakmässigt, ja. Har du brukt den som en porter? Ja. Klassas den fortfarande som en porter då? Ja, kan man säga det då? Ja. Smakprofilen? Ja, det där kan vi diskutera till fan tar oss. Jag har sett betyg på den här. Antepsnittet ligger på 4,11. Hittade den inte på Rate Beer tyvärr. Kan jag sätta en 5 då? Ja. Det är ju jättegott. Jag sätter inte en 5, men jag kör... nej, jag går inte ner till 4,5. Nej, det är 4,75. Den är supergod. Så är det bara. Tack Jocke som fan. Det här var ju en upplevelse. Och dessutom har jag att göra med, så jag researchar resten av ölen också. Det blir jättebra. Jag ska göra det idag innan jag går och lägger mig. Jag ska bara gå upp 4,30. Det är lugnt, jag hinner. Jättegod öl. 4,75. Så jävla bra. Tack så mycket Jocke. Tack Track Brewing och Cerebral Brewing. Cerebral Brewing var det. Brewing. Tack så mycket. 4,75. Thank you.